På svenska. Hallå. Jag gjorde en typ omröstning på Instagram för ett tag. Såg du det eller? Ja, jag såg det. Alltså om jag skulle köra på engelska eller på svenska. Ja. Det var nästan hälften som ville svenska. Och många av dem som ville svenska var inte ens svenska själva. Jättekonstigt. Lite konstigt, ja. Men jag tänker samtidigt är det så här, de vill se det för att det är typ lättare att vara sig själv på sin modersmål. Så ja, nej men nog om det. Kolla hans hår. En julbelysning. Ja men gött, vi är på dom. Vi ska bara ha ett gött session här liksom. Jag vet inte, ska vi värma upp lite på handdräcken eller? Ja. Det är typ standard. Let's go. Nu är vi vid restihoppet. Här. Men vi tänkte köra lite resti, typ. Kanske kan filma lite från sidan, det tror jag ska vara kul. Ja. Se från, det finns en liten platå här nere. Man kan stå typ på väggen. Ja men kör några lap. Jävlar vad mycket styrsnur du gör. Oh. Han ska ha en cykel ut eller? Ja. Det var coolt. Vi tog en liten bar. Och vi har typ kört ett par timmar redan. Man är superlökig. Det är ganska varm lokal. Vilket är asnice för vi har inte sett att köra på hela året. Men... Few moments later. One eternity later. Jag har helt nya fälgar. Det är nya, det är samma som förut, som jag hade tidigare. Men Wright skickade på nya fälgar för vintersäsongen. För när man gör mycket flares så tenderar man att kränga ganska mycket fälg. Tack Wright, det var asquist. Nu känner jag mig typ safe. Nu kan man flära med gott samvete igen. Jag vill ha en flare, korpsskola. Korpsskola? Ja, från det. Nice, vi gör upp då. Men vad fan hände där? Ja men tja då! Vad fan hände där? Alltså, när man kör airbag och gör frontflips, man ska inte överrotera då när jag kommer fram till. No shit Sherlock. Du sjunker liksom ner på framhjulet med hela kroppstyngden över i en luftmadrass liksom. Så, bara... Så känns det. Jag hoppas ni fattar då. Ja men jag fattar det i alla fall. Du fattar. I've been there, I've done that. Och med den kork 720 så tänkte jag så här. Vi sa du tidigare att du ville göra korrar? Jag vill lära mig dem ordentligt. Ja. Jo, bättre! Lägger du ner för idag eller? Ja, jag måste chilla lite. Ja, ah, nice. Lite lökigt att snurra så här många gånger. Är det det? Fan vad bra! Alltså, jag är helt
Men satte du den, eller? Jaha, det ser ut som att han satte det. Okej, så ryssen. Jag tänkte så här. Vi har varit där sjukt länge idag. Jaha. Ja. Men han gjorde ju en fronty dubbelbar. Jag kanske kan göra en fronty bar tack typ i formen för att rappa ihop videon. Ja. Låter det bra eller? Ja, men det låter ändå lite spännande så här. Ja, lite spännande ja. Hade varit ännu mer spännande på berg. Ja, men säg inte ens. Nej, okay. Jag börjar i form. Skit i det, ja. Kör. Man ska ju aldrig göra såna här dumma idéer för då blir man sugen att testa vidare på berg. Ja. Gjorde du flip från Tibor, tack. Jaha. Hej. Med det hoppet så rappar vi ihop för idag. Tack alla som kikar in. Prenumerera på kanalen, likea, kommentera. Vi ses nästa gång. Auf Wiedersehen.